The Maze Runner, en ny film som bygger på en bästsäljande bok och som antagligen kommer bli en filmserie i tre delar skulle jag tro. Där del tre är två delar. Men i alla fall, den här filmen då är regisserad av Wes Ball som gör sin långfilmsregidebut, tidigare regisserat då kortfilmer. Och den här filmen handlar om Thomas som vaknar upp helt plötsligt i hisschakt. Han är på väg upp. Han vet inte vart han är, han vet inte vad han har gjort de senaste dagarna. Han kommer inte ens ihåg sitt namn. Och när han väl kommer upp då i det här hisschaktet kommer han upp då på en liten gräsplätt där han då möter en massa andra ungdomar som har förts dit på precis samma sätt som han själv, fast då en person per månad. Så de här har bott här i flera år, mer eller mindre. Och de har skapat ett eget litet samhälle. Vissa är jägare, vissa är städare, vissa är bönder och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare. Och det går liksom inte att ta sig härifrån, utan den här gräsplätten då är omgiven av höga murar som inte bara visar sig vara murar, utan det är i själva verket en labyrint som leder, ja, vart då? Det vet man inte. Thomas då, som inte är som alla andra utan han känner sig lite speciell, han kommer på då att ja, men jag ska försöka ta mig ut härifrån och göra det som ingen annan har lyckats med förut och tänka lite utanför lådan, bokstavligen talat. Så får man helt enkelt då se vad som händer och hur det går i den här filmen. Det har ju kommit massa andra fantasy och science fiction filmer som bygger på bästsäljande böcker för ungdomar, men om jag skulle jämföra med någon så tycker jag att den här är mest lik Hunger Games-serien, även om den här inte alls är i närheten av lika bra som Hunger Games, så tycker jag att det är den som den påminner mest om i alla fall, så. Utan att avslöja för mycket. I rollen här ser vi Dylan O'Brien, det han spelar huvudrollen, sen även Will Poulter. Lite kul att se honom i den här rollen, för senaste gången jag såg honom då var i Weird the Millers eller Familjetrippen, han spelade en helt annan typ av karaktär, så det var lite kul. Det tråkiga med den här filmen var att precis som så många andra filmer så börjar den här väldigt bra. Den börjar helt okej. Det är ganska spännande, jag rycks med i historien, skådespeleriet är okej och allting känns ganska underhållande faktiskt. Men allt eftersom att filmen går så blir det bara sämre och sämre och sämre. Det blir liksom inte bara lite sämre utan det blir ganska mycket sämre, så att det blir liksom... Det blir väldigt överspelat allting och replikerna blir så klyschiga så att jag bara vill gå hem och lägga mig. Och vissa val som man har gjort, tagit till då där i filmen, kändes bara så här, varför gjorde ni så här? Det känns helt sjukt att man gör så. Det kändes som att de tog slut på idén, att tog slut att vi löser det så här och sen så för att göra det lite spännande så gör vi så här. Alltså det fyllde liksom, det bara ballade ur totalt. Och förutom det så insåg jag sen att liksom, jag ska inte avslöja någonting om vad filmen handlar om så här, men det kändes lite weird att det var liksom 23 killar och sen så en tjej i filmen. Jag förstår inte. Varför gör man så ens? Ah, skitsamma, det spelar liksom ingen roll. Men det är så oerhört synd när det ballar ur på det här sättet i en film som börjar så oerhört bra. Men som sagt, det är ganska vanligt att det gör det. Jag tror att det beror på att man egentligen inte har någon knorr att komma med, utan att man försöker göra en knorr av ingenting och då blir det så här. Tyvärr. Det var vissa repliker som var så här, de kom, inte riktigt så här, men de kom till en skog och så frågade Thomas så här, what's that? Och de bara, we call it the forest. Och man bara, ja, okej. Eller de stod vid ett ställe där det stod jättestora skivor så här i marken. Och han bara, vad är det? Och de bara, we call it the blades. Och man bara, ja, det var ju inspirerande och fantasifullt. Lite sådana saker som jag bara störde ihjäl mig på. Från mitt mot in i slutet någonstans där. Så tyvärr så ballade den här filmen ur å det grövsta, vilket kändes, jag blev lite provocerad och lite ledsen faktiskt när det började så bra. Den här filmen får två svaga gen, för den hade ändå en början, mitten och ett slut, och jag kommer antagligen gå och se fortsättningen trots den här besvikelsen. Men jag vet inte ifall jag skulle råda er att gå och se den på bio, jag vet inte ifall jag tyckte att varken effekterna, skådespeleriet eller upplägget var så pass bra. Men avgör själva, två svaga gen får ni i alla fall av mig.